Ida, Tove, du har varit här förut. Hur känns det just nu? Det är jobbigare än någonsin, typ. Varför det? Jag och Ida är ju de som har blivit liksom, ja, bästa vänner. Så det är jättejobbigt. Och Ida, hur känns det att stå här? Nej, alltså jag vill inte ens stå bredvid Tove. Hemskt är det. Vi märker ju här att det är supermycket känslor. Och som alltid, det här är en fruktansvärt jobbig position att stå i. Men ni vet också hur spelet funkar. Vi har en plats kvar. Och den platsen går till... Den som tar den sista platsen är... Tove! Tove blir nummer 6 att gå vidare i den här tävlingen och får springa bort till det övriga gänget. Och Ida. Det här innebär ju tyvärr att idolresan för din del tar slut här. Ja. Så kan det gå. Hur känns det? Jo, men alltså det var ju inte mitt tema. Alltså, det, alltså, ja, det är inte förvånande. Jag hade detta på känning, typ. Men om vi bortser från den här kvällen, ja, så har du haft några fantastiska, fantastiska moments i den här tävlingen. Vilket är ditt absolut bästa? Att få stå här och att få träffa alla dessa underbara människor. Mm. Det har varit jättekul. Så vi kollar på din resa? Vi gör det där. Välkommen till kvalveckan. Du har gått vidare. Du har en utstrålning. Och du är något alldeles speciellt. Och oss korvgubbar emellan så måste jag faktiskt säga att du hade extra allt ikväll. Du har hittat en egen stol att sitta på i den här tävlingen. Grattis! Det här var skitbra. Mina damer och herrar, Idolstudion, Ida da Silva! Stolt över dig. Bra jobbat. Jag måste vänta kompisarna.